nu tycker ni börjar somna till lite publiken. Hjärt och här, nu är det sista tävlingsringen här i båken. Kom igen nu. Vi tar lite grann får ni känna. Det blir väldigt kort. Thank you.
vi behåller dansarna på golvet en liten stund.
kan väl heja på par nummer 5 som är hemmadansare Hans Wall och Annika Svånefors. Heja på dem nu! Ge dansarna lite energi nu!
Jag håller kvar dansarna på golvet en liten stund. Ett litet tips att vara på, de är 14 och 15, de dansade finalen i fjol.
Varsågoda. Duktigare handbalansare på golvet. Vi har tre finalpar från i fjol. Nummer 53 och 57 och 58 var i final. Så här är det många duktiga handbalansare.
Vad heter du, Bengt? Bengt är seriös. Hörde du? Thank you.
lite mer kvar.